tänk om man så blir i den staden. Gött. Och där står en båt, så någon är här. Mm. Oj, oh, jävla skit. Bil. Var är han? Där uppe är han. Han är ensamma. Jag vet inte vad jag vill skjuta än faktiskt, för det är för annan och annan här med en båt, va? Nej. No. Och kolla den här droppen. Jag behöver inte skjuta på den. Eller skiter han i den? Ja, han skiter fan i den. Han såg den kanske inte ens. Vart är han i båten? Det blir typ plocka airdroppen och sen bara simma upp. Jag tror jag gjorde rätt var att inte skjuta. Hör du mycket pangar om min vänster? Ja. Kom igen. Oh shit! Mm. Holy motherfucking roly, vilken jävla snake i Nivisil det där var. Snake. Helvete. Han var verkligen snake i snake. Ja. Måste ju känna sig ganska kass och misslyckad. Nej, jag slängde av med min... Nej, just jag hade aldrig någon sniper. Jävlar. Det var ju dumt. Oh, fuck. Zonen glömde jag helt hållet med. Fitta, jag fick aldrig loota någon. Det här är ju inte bra. Inte alldeles för bra, nej. Jag är gräs. 16 spelare i Livo i den här cirkeln. Fan, kan man inte röra sig när man laddar om liggandes? Shit, det är folk som får inte hållet med. Det är hur mycket folk som helst inne i den här stan går att köra en bil iväg med. Oh fuck, nästa cirkel. Oh fuck me sideways. Han gjorde rätt alltså, han som söker bilen. Kolla, det stod tre bilar där på honom. Det är helt sjukt. Och där var han. Träff. Jag har en silencer. Ja, jag fick ju då hans snake in i visilen där. Åh, hur fan. Den träffen åker bakom på honom och sen inte att det inte följs upp. Han lär ju vara panikslagen. Ah, nej! Nej, snälla! Han var väl... Oh shit, cirkeln. Oh shit. Den kommer också alltså. Ja, den kommer. På trädet, hoppas trädet. Nej. Det är... Alltså det här är ju sinnessjukt, det är en rock alltså. Ja. Håller bara att rock. Och inte Buck Nasty igen, de har ju fan dött av innan. Ja, men sjätte plats, ensam. Och fyra kills, det var nästan sex. Jag hade ju kunnat döda han som jag sköt första gången, men det kändes som att... Det var värt att jag inte gjorde det, för då hade den här jävla idioten så... Fan, jag ska ju savea det där kanske.